Glenn Nyberg, vår huvuddomare i den här matchen, som vi hälsar välkommen hit tillsammans med sitt domarteam också. Låser igång när AIK i svarta tröjor spelar från höger bild till gästande Kalmar. Larsson. Djupet för Rogic. Och här är Bahoui! Jag tror att det är Lustig som slår det här inlägget, men oavsett var det en perfekt boll i djupled av Sebastian Larsson. De två känner varandra sedan innan. Bahoui är duktig i luften, vet vi också. Fyller på bra med folk i boxen. Det är ett fint AIK i alla fall. Bra boll ner. Också man fyller på. Vi ser att de är nästan 3 mot 4 kanske inne i boxen. Där ser vi ganska ofta nu också Rogic som har lagt sig ner för att undvika att Romario skjuter den här bollen under muren. Men nu blir Romario. Ja, han går därifrån Rassen och kommer den här. Alltså, jag kommer ihåg när jag såg det första gången. När folk glas, jag tycker det är onödigt. Man får inte hoppa så högt. Men det är klart att kan man hoppa allt vad man kan istället. Som i detta läget. Nu får vi en touch på en AIK-spelare som gör att den går över istället. Så högt hade man inte kunnat hoppa annars. Då kan frisparken kunna bli farligare. Visst, man offrar en spelare i sin defensiv. Men i detta läget när man ändå ser att det ska bli ett skott. Tycker jag det är ganska intressant att man lägger en spelare där. Och kan få sina långa spelare ännu längre genom att hoppa. Gustafsson med frisparken som leder fram till den här hörnan då. Vad ska Kalmar göra av den? Radulovic undan. Den första i matchen för hemmalaget del och som är också riktigt mycket inne på. Det är Larsson som står den. Och den har rätt i stolpen, returen utanför. Här är den bästa möjligheten totalt sett i matchen som vi får i den 53 minuten. Alexander Milosevic på Larsson hörna. Ja, men så många gånger förr har vi pratat om Sebastian Larsson och hans högerfot. Vi vet att AIK vill ha mycket fasta situationer. De är bra där. Den här hörnan är så bra slagen. Det är nästan som ett skott in från Sebastian Larsson. Där man tappar markeringen. Den är klockrent i stolpen. Och det är Milosevic som nickar, va? Det är Milosevic som nickar. Papadianopoulos på returen. Kan inte stöta bollen på mål sen. Femtioåttonde matchminuten. Här kommer den andra hörnan från Sebastian Larsson i matchen. Och den når ju rätten också! Mål! Och det är Milosevic som når högst. Och 1-0 för AIK. Prata om det innan, fatta situationen. Nils Fröling var han som tog markeringen. Jag var lite frågan till, jag tyckte inte han är en tillräckligt bra huvudspelare för att kanske kunna markera Milosevic. Vi såg i förra situationen att han gick klockrent i stolpen. När man har en sån högerfot som AIK har i Sebastian Larsson så är man en sylvassa. När man dessutom har huvudspelare med Milosevic som är så stark så att han bara håller undan Fröling. Han behöver knappt hoppa överhuvudtaget. Han trycker ner han lite varm, men hänger på. Han ser också ut som att det är via en spelare. Johansson är såklart på det men orkar inte hålla den. Och vi vet om att AIK är duktiga på fasta situationer. Vi vet att de kan göra mål. Vi vet om att Milosevic är duktig. Vi vet Kalmar också. Ja, du frågade ju det. Har man lärt sig läxan? Det visade sig att man inte hade gjort det när det är just Milosevic som kommer åt den där hörnan på nytt. Och första målet för säsongen. Att genomföra ett byte här alldeles strax. Vi återkommer till det, för här kommer Kalmar för en eventuell kontring. Fröling finns på andra kanten, in med bollen i mitten. Jonathan Ring och räddning Janosevic. Ja, som du sa, vi hade Fröling vid andra kanten. Nu kommer man till ett ganska bra läge ändå i Ring som får skjuta det där skottet. Smart försvarsspel, lyckas täcka Janosevic, gör en räddning som man ska göra kanske. Man önskade att returen skulle komma där så han skulle lyckas hålla den. Jag trodde att du som gammal målvakt skulle säga vad man försvarar till annars. Ja, jo, men det har jag undrat många gånger när jag har sett in mål. Gustafsson. Ny boll in, Jansson. Och Jansson! Testa med det avslutet Per och Janosevic. Han får stå för en ganska fin räddning. Men verkligen, han får den där touchen som är viktig för den där sorts härifrån skapen. Den kan mycket väl vara på väg in i målet istället. Det går fort och Kalmar kommer in i det här som vi pratar om. Han ser ut som att han får en liten wobbling på. Den kan till och med vara en touch på en AIK-spelare på vägen. Viktig räddning. Janosevic som vi pratade om tidigare. Släpper in ett billigt mål senast. Det här var en bra räddning. Matchens enda mål. Gjort på hörna. I
lider av den här från Kalmar när han väljer en kort variant. Oliver Berg, Romario kommer bollen in, eller ska det bli skott från brassen? Ja, han testar. Han är rätt placerad där, Janosevic. Och här ger man bort bollen. Kan man utnyttja det? Det är Goitom som släpper in för Larsson! Kalmar slarvar, ger bort bollen. Henok Goitom utnyttjar misstaget och Sebastian Larsson gör sitt andra mål för säsongen. Och vi måste berömma Goitom. Även om jag gjorde det precis för mycket i spelet och hur bra byte det var, så tycker jag återigen han visar hur viktig han är. Han har inte så många minuter, men här läser han spelet skickligt, tar sig förbi. Han är totalt osjälvis. Ser att Sebastian Larsson är i en mycket bättre position än vad han själv är. Tittar upp, ser det. Han får nästan inte ens titta upp, för han vet att det finns en AIK-spelare där. Så att absolut, Sebastian Larssons högerfötter är bra. Goitom. Ja, men det är klart att det är en stor bredd och spets i detta AIK. Kom in och assisterade till Rogic 2-1 mål i senaste matchen, Goitom. Det var första assisten för säsongen det. Nu kommer han in igen och ny assistpoäng på kontot för Henok Goitom. AIK vinner med 2-0. Och blir alltså det första laget att hålla Kalmar FF sen förra sommaren. När det kommer till Kalmars bortaspel. Sebastian Larsson avgör matchen i den 91:a minuten efter att Alexander Milosevic gett AIK ledningen en bit in här i den andra halvleken. Och AIK kliver ut efter den här mållösa första och tar tag i det här.